Bjuden 32. Bara flytta lite så att vi får lite plats. Ni ser den här nu då. Våran ikonsystem. Frågan är, vad ska du multiplicera den första? Alltså den första. Om man benämner den till etta. Vi ofta benämner den med åtta. Och den här etta menar jag. Etta. Ett där och tvåan där. Så att man har, man ser att de är olika ekvationer då. Det skulle multiplicera den första ekvationen med, för att termerna ska försvinna vid additionen. X-termerna ska vi tänka. Så om man tittar på den här nu då, du har negativ 3 där och du har 12 där. Om man förlänger 3 med 4, så kommer vi till negativ 12. Så negativ 12 plus 12 blir 0. Så svaret här är det 4. Inte negativ 4, bara 4. Skulle vi lösa ut ekvationen? Så om jag skriver, om jag ska sätta bort bara den här då, så att ni ser. Jag sätter bort så att ni är medveten ändå. Så om jag multiplicerar den här med 4, som vi har sagt. Den här första ekvationen med 4. Så kommer vi, jag skriver här med en annan penna kanske. Ja, en annan penna. Så har jag negativ 12. X plus 16y är lika med, vad blir det? 16, 56. 56. Och sen det, då har vi 2,1 där är 12x också. Plus y lika med 29. Och då adderar vi. Adderar. Och då här blir 0. Då har vi 17y lika med 5. 70, 85. Och då dividerar vi med 17. Dividerar med 17, så har vi, den blir 1, så y är lika med, jag hoppas att det är 5. Alltså 5 gånger 7 är 35. 5 plus 3 är 85, ja, det är 5. Okej, och då har vi det nästa. Enklaste är att sätta in y. Och jag undviker hela tiden negativ, så använder jag 2,1. Så använder jag 2,1 här. En annan penna kanske. Vi vill inte ha den penna som vi har nu. Jag undviker negativ. 12x plus y. Jag använder 2. Det kommer 29. Så har jag y som är 5. Så positiv 5. Så har jag 12x. Lika med 29. Minus 4 där. Minus 4 där. Ni ser kanske redan vad är svaret. Är lika med 20 minus 5, förlåt. Minus 5 där. Därför jag såg 24 direkt. Det känns inte så bra. Så vi suddar. 5. Så har vi minus 5 där. Minus 5 där. 24. Därför jag såg. Jag räknade redan direkt att 24, så kom det 4 där. Men i alla fall, x är lika med 2. Den som är viktigast. Och då har vi lösningen till den ekvationssystemet. X är 2 och y är positiv 5.